Längs Nyköpingsån låg en gång Nordiska kompaniets verkstäder. I 7 decennier tillverkades många av Sveriges finaste designmöbler här i Nyköping. Idag är det få spår som avslöjar platsens historia. Det är rivet, ersatt av lägenheter och hotell. I början var det exklusiva möbler och inredningar. För de rika. De som inte behövde se på prislappen. Senare blev det modernare, billigare, serietillverkade. Vardagsmöbler för alla. Allt gjordes i Nyköping för att sedan skickas till NKs varuhus i Stockholm och även vidare ut i världen. Varuhuset var något helt nytt. Man kunde gå runt och titta och drömma, var inte tvungen att köpa något. Här fanns allt som behövdes för att inreda ett ståndsmässigt hem på samma ställe. Det är NK, möblerna och formgivarna som många känner till. Men vilka var det som faktiskt gjorde möblerna? Vi hittar dem i arkiven. Hantverkarna. Det är frukostrast 1912. Verkstäderna har varit igång i 8 år och är stadens största arbetsgivare. Mest män, några kvinnor och barn. Kompanist kallade man sig, en hederstitel. Man var stolt över att arbeta här. Fruarna var inte arbetarhustrur utan kompanistfruar. Det fanns gnissel också, med arbetsgivaren, med flera strejker och fackliga konflikter. Men ändå, lönen var bra, bättre än på många andra ställen. Många stannade hela livet. Det var vanligt att börja arbeta direkt efter folkskolan, vid 12-13 år. Det mesta tillverkas på beställning, för hand. Dekoren skulpteras fram med vassa bildhuggarjärn som getfot, sirjärn och fiskskett. Knackas och skärs ett mönster fram. Passar perfekt till herrgårdar och överklass. Det är i början av NKs produktion. Senare ser det helt annorlunda ut. De jobbar flera månader på en möbel. Men först behöver man trä. Kanske är det en sörmländsk ek. En tid hade NK skog utanför Nyköping som virket kom ifrån. Exotiska träslag kom från utlandet som mahogny, citron och valnöt. Allt detta ska förvandlas till möbler. Samtal är förbjudet under arbetet. Men det är ändå svårt att överrösta maskinerna. Utanför toaletten däremot, där samlades man ibland för att prata.
står Gerhard och arbetar vid en maskin här. Han kom till Nyköping 1902 och fick så småningom arbete på verkstäderna som maskinsnickare. På fritiden spelade han fiol. Det var ett stort intresse. Men när han gick i pension hade han bara 2 fungerande fingrar kvar. De andra hade maskinerna skadat eller kapat. Fiolen kunde han inte spela mer. Formgivarens skiss blir fysisk i snickarnas händer. De måste tolka den, konstruera. Trä formas och fogas samman. Bänksnickarna hade hög status. Tore var lärling här på 1930-talet. Det finns en inspelning. Alla var väldigt vänliga och trevliga. Och vilken fin kamratanda det var. Och alla hjälpte varandra och duktiga var de ju. För att vara möbelsnickare så måste man vara väldigt kunnig. Hantverkarna är skickliga. De jobbar på några av de mest exklusiva möbler som tillverkats i Sverige. Snart ska möblerna lämna Nyköping till världsutställningen i Barcelona 1929. Svensk formgivning har gott rykte i världen. Axel Einar Hjort är formgivaren. Men hantverkarna, de är okända. Tobak, tidningsläsning och alkohol var förbjudet på arbetstid. Och man fick inte ta med sig något material hem, inte ens värdelöst avfall. Men det finns också historier om hur reglerna bröts. På den tiden så man fick ju inte ta hem något trä eller virke eller sådär, man fick ju inte ta någonting. Men sen hade Bergman, han hade en besök hemma hos sig och så sa de så här, det var väldigt, vad smal byrå du har här i hallen, sa han. Och då sa fru Bergman där, ja, Alberts överrock, den kunde inte täcka större bitar än den där, så att därför var byrån så smal. Bergman ramlade i trappen när han skulle gå hem en gång, och då hade han långa stolsben stuckit ner i byxorna så att han kunde inte resa sig upp. Tapetserarna hade lite andra regler. På lördagar och vid övertidsarbete fick springpojkarna ta upp beställning på öl, smörgås, tidningar, snus, tobak och annat. Här är bara män med väst, skjorta och slips. Men i det lilla rummet, där skymtar kvinnor. Syrummet med sömmerskor. Oftast ensamstående mödrar. Eller ogifta, som slutade när de gifte sig och fick barn. I Bonärverkstan jobbar också kvinnor. Möblerna finslipas, målas eller lackas. Luften är tjock av starka ångor. Ibland svimmade någon och fick uppsöka läkare. Effektiva andningsskydd fanns inte vid denna tid. De fick en flaska mjölk per dag för att lindra besvären. Nyköping förändras, blir större. På NK:s verkstäder finns jobb att söka. Många flyttade hit från andra städer, hela familjer. Men var skulle alla bo? Sida vid sida byggs nya hem.
Det blir en helt ny stadsdel, Östra Villastaden. NK hjälper till med bostadslånen som amorteras genom avdrag på lönen. Alla som bodde här jobbade på verkstäderna. På kontoret jobbade kontoristerna. Lilly var 17 år när hon började här, 1938. Hjälpte till med att räkna ut storleken på trä och faner och vad kostnaden blev. Senare var hon på lönekontoret. 96 år gammal berättar hon om tiden på NKs verkstäder. Vi höll ihop ganska mycket. Det var ju inte bara jobb. När man tänker tillbaka så minns man många roliga saker. Ja, det förstår jag. Man fick ju inte dricka kaffe eller så. Det var inte kaffe på oss eller någonting. Men då, vi hade en som ringde efter kaffe åt oss. Och då kom de från Göstas konditori med kaffekorg. Vi skickade efter karameller också. Och så skulle vi bara smyga någonstans och dricka kaffe då. Och då var det en liten vind där på kontoret. Där gick vi upp och dukade fram kaffe. Och så gick vi upp ett par stycken i tag och drack kaffe. Och på lördagar var det dans. De tog båten till Linudden, dansbanan på andra sidan fjärden. Det var servering och orkester. En samlingslokal låg vid Nyköpingsån, NK-villan. Här hålls fester och bröllop, fackmöten och föreningsträffar. Så småningom kunde barnen lämnas på lekskola här, när mammorna arbetade. Vi hittar en svidande kritik. 1930, Stockholmsutställningen. 4 miljoner besökare. Funktionalism är helt nytt. Nu ska vardagsmöbler för folkhemmet visas. NK är största utställaren. 12 rum fyllda med möbler och inredningar. Men de visar lyx. Inget för den vanliga människan. Kritiken blir hård. Det kallas en lyxkultur skapad för lyxmänniskor och pseudofunktionalism. Det är nya tider. NK tvingas tänka om. Nu ska det vara enkelt, billigt och praktiskt. Men kvaliteten tummar man inte på. Triva Bygg lanseras 1945. En revolution i svensk möbelproduktion, enligt samtida kritiker. Möblerna beskrivs som exklusiva men överkomliga i pris. De säljs i platta paket med skruvar och instruktioner. Det var något helt nytt. Verkstäderna förändras, rationaliseras med nya maskiner. Allt fler är tempoarbetare. Nu ska det gå fort, effektivt. Nu finns inte längre bildhuggare och förgyllare. Och möbelsnickarna blir allt färre. Hantverkarna får göra specialinredningar. FNs centrala bibliotek i New York 1962 och amerikanska ambassaden i Stockholm. Verkstäderna byggdes i en tid när allt gjordes för hand. Hantverk var självklart. Möbler var en investering för livet. Men tiderna förändras.
Lönsamheten blir sämre och sämre och till slut måste verkstäderna stängas. Den 15 maj 1973 stämplar de sista anställda ut. Verkstäderna rivs. Spåren försvinner. Men möblerna finns kvar. I generationer. I hem och familjer. Och på museer. Runt om i Sverige och världen. Som spår och minne efter formgivarna. Och de skickliga hantverkarna som en gång gjorde dem. På Nordiska kompaniets möbelverkstäder.